Nästa. Men den här nästa är kanske lite inte konjugat regeln som vi ska använda. Ser ni att vi har a plus b i kvadrat. Då använder vi a upphöjt till 2. Och därmed 2ab. Och därmed b upphöjt till 2. Det är för a. Ska vi prova så har vi x och därmed 5 i kvadrat. Så får vi x upphöjt till 2, det är vårt a. Och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5. Det är vårt ab. Och därmed 5 upphöjt till 2. Förenklar vi så har vi x upphöjt till 2. Och därmed 10x. Och därmed 25. Okej, för b då har vi a minus b, det ser ut så här i alla fall. A minus b upphöjt till 2, så har vi a upphöjt till 2 minus 2ab istället. Och därmed b upphöjt till 2. Och då gör vi det då för b. Så har vi 3x, parentes kvadrat, minus 2 multiplicerar med a är 3x, b är 4. Och därmed 4 upphöjt till 2. Förenklar vi, så har vi 9x upphöjt till 2, subtraherar med 24, x adderar med 16.